Men du kan ju seriöst inte tycka att Ronaldinho är bättre än Ronaldo. Lyssna. Jo. Ja, visst, han är rolig, men det är bara för att han är så osförutsägbar. Men Ronaldo är svinbra. Ja, men han är inte ens den riktiga Ronaldo. Så därför, hur kan han är liksom inte ens den bästa Ronaldo. Ja, fast Ronaldo har ju spelat mycket längre. Och det visar ju ändå lite så här dedication. Nu. Jag kommer snart. Hej. Jag skulle bara vilja säga förlåt. För att jag ljög och allt som hände. Okej. Okay. Tror du liksom att vi kan eller att... Hej Ella. Ella, vänta!